Klart. Två. Kör. Där framme har vi nummer ett Pitch Perfect och två Banzai Merci. Framme som tredje häst åtta Kryptonite Oz. Galopp för nummer tre Midnight Rolls. För nummer fyra Popstar Broline, fem och Loy, 13 Jacqueline PC. Även 12 Movit 7 Cesar de Bourg har haft galopp. Kurvan har också ett Pitch Perfect galopperat och lämnat nummer två Banzai Merci i en stor ledning. Längre ner galopperar nu också nummer 10 Chippy Montoya. Två Banzai Merci öppnar första 500 efter en 18,1. Andra häst är nummer 8 Kryptonite Oz, tredje nummer 6 Red Passion. Sedan lucka till 9 Eagle Eyes som följs av nummer 11 Ötzi. Två Banzai Merci för åtta Kryptonite Oz och nummer 6 Red Passion. En lucka till 9 Eagle Eyes som följs av nummer 11 Ötzi. Två Banzai Merci med upp åtta Kryptonite Oz i rygg. Kilometertiden blev 1:20,2. Diskvalificerad nummer 3 Midnight Rolls, Henriette Larsen. Hästen är inne på slutvarvet, två Banzai Merci för åtta Kryptonite Oz och sex Red Passion. Första häst i andra spår nu nummer 11 Ötzil. Invändigt finns sedan nummer 9 Eagle Eyes i andra spår ett Pitch Perfect. Sedan diskvalificerad nummer 13 Jacqueline PC, Cecilia Ahlborg. Invändigt 14 Staro Inclusive i andra spår 10 Chippy Montoya. Men det är två Banzai Merci för åtta Kryptonite Oz. Sedan 6 Red Passion, 11 Ötzil, där bakom nummer 1 Pitch Perfect. Drygt 500 meter kvar, nummer 2 Banzai Merci med 8 Kryptonite Oz närmast. Galopperar nummer 8 Kryptonite Oz. Då har nummer 2 Banzai Merci några längder före 6 Red Passion. Framme som tredje häst nummer 9 Eagle Eyes. Två Banzai Merci jagas av nummer 6 Red Passion. Hästarna kommer in på upploppet. Två Banzai Merci leder före nummer 6 Red Passion. Två Banzai Merci före 6 Red Passion. Alltjämt nummer 2 Banzai Merci. 6 Red Passion försöker komma närmare. Men 50 meter före mål så leder alltjämt i några längder. Nummer 2 Banzai Merci. Banzai Merci vinner kvällens andra lopp. Joakim Lövgren tränar och kör. Grattis. Tack så mycket. Vad säger du om Banzai Merci då? Ja, han hade lärt sig mycket från förra gången. Jag var lite förvånad att han var så blek som han var den gången och i debuten då. Men idag visar han lite mer vad han kan egentligen. Vad har du haft för känsla för den här under tiden? Det är en käck liten häst som har haft snabba fötter hela tiden och kanske inte visat att han ska kunna bli någon årgångshäst framöver. Men att det ska kunna bli en fin starthäst som kan göras gällande, det tror jag absolut. Vad säger du om kvällens chanser i V64? V64 har jag väl kanske Spring Over som min bästa chans. Han har ju ändå varit ifrån nu lite grann också. Det är en och en halv månad som har varit borta. Så att, kanske inte riktigt toppform. Men det är så pass fin häst och så pass bra läge. Så att jag tror att han är med i Europa om det i alla fall. Och sen så har jag ju Hell Broke Loose som visar lite förbättring sist. Och så har jag Panic Launcher som har fått fel läge. Men det är rätt distans. Och kan hon hitta ett bra smygläge därifrån så kanske hon är på en plats i alla fall. Grattis till det här. Tack så mycket. Det var Joakim Lövgren alltså, som vinner tillsammans med Banzai Merci.